Varmt välkomna till det tredje avsnittet i vad man skulle kunna kalla för det stora ölprovartestet här hemma hos Edvard Blom. Tack för att vi fick komma hit. Tack så hemskt mycket och hjärtligt välkomna. Jättekul att ni vill vara med så här långt in i den här serien. Det har varit väldigt spännande. Vi har ju testat den dyraste ölen som Systembolaget har att erbjuda. Den starkaste också. Glada överraskningar. Ja. Och nu har vi ett, ja vad är det, en 10-15 öl här någonting. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 olika julöl ska vi testa här nu. 16 stycken. Står två burkar i bakkant också. Julöl och vinteröl är det vi ska testa här, eller hur? Och det är ju två helt olika saker kan man tänka sig. Ja, alltså julöl och vinteröl är ju inget dera egentligen en öltyp, utan historiskt var det ju så att man gjorde sitt öl på gården efter det recept man hade, och det berodde ganska mycket på vattnet om det blev mörkt eller ljust, för det har en pH-värdet om det jäser bäst med rostad eller inte särskilt rostad malt. Och sen så när det var fest, jul eller påsk eller bröllop eller begravning, då hade man i dubbla eller i alla fall betydligt mer av den dyra malten, alltså av säden. Och då blev det ett starkare, fylligare, mustigare och smakrikare öl. Man kanske unnade sig lite mer humle också. Men framförallt sädmängden. Så julöl är egentligen bara ett festöl. Ett lite kraftigare öl mot vardagsölet som var någon form av lättöl eller folköl. Mm. Men på 1800-talets slut i Sverige, då blev det ju så att bryggerierna började. Alla bryggerier fastnade för att det de kallade julöl då var en mörk lager, kan man säga. För att de hade börjat brygga lager, det hade slagit igenom helt, ale var nästan borta under en period där. Och man ville ändå att det skulle kännas gammeldags. Och det man tänkte på gammeldags, det var ju gamla svenska ölet. Som fortfarande de äldre människorna mindes då i slutet av 1800-talet. Och det var ju en ganska mörk, överjäst, ganska enkel hembryggd historia. Och därför ville man lite efterhärma det. Så det ansågs juligt med att det skulle vara mörkt. Och så tyckte man det här lite knäckiga smaker kändes ju korrekt. För att det hade med jul och gott och gosigt liksom. Så därför var det väldigt, väldigt många år. Tills för en, ska jag säga 15 år sedan, 20 år sedan. Så var julöl från 1800-talets slut och fram till någonting, låt säga år 2000 eller något. Så förknippade man i Sverige julöl med en viss öltyp. Mm. En mörk lager med lite knäckiga toner. Sen började det hända saker. Dels började det komma allt fler öl som inte var den typen. Utan blev helt andra typer av julöl och ändå kallades julöl. Och sen började man ge ut dem med europeisk humle även i de klassiska julölsorterna, vilket gjorde en friskare ton som ändrade egentligen. Idag finns det väldigt få som är sådär typisk som en svensk julöl var på 1980-talet. Det finns några få märken bara som kör det. Jag förstår. Och vad förväntar du dig av mixen här? Är det en hyfsat snarlik smakprofil vi har här mellan allihop eller... Ja, tror att det ser ut. Ganska många är ändå lite mörkt, lite knäckigt av olika slag får man säga. Lite rökigt från Stigberget. Ja, och det känns ju historiskt och roligt. Och här har vi lite apelsin i. En vinterlager kan möjligen vara lite mer... Det är inga riktiga... Den här är ju smaksatt. Och den här är... Ja, nej, men det finns ändå, här skulle jag säga finns någon, det är ju inga IPA, va? En IPA eller? Ja, exakt. Det var bara jag kan se. Nej, nu ska vi se här. Här har vi då en Red Ale, här har vi en IPA i alla fall. Ja, så det finns i alla fall en. IPA skiljer sig ju väldigt mycket från det vi traditionellt tänker som julöl. Men det är klart att egentligen till den feta maten, till julmaten, passar IPA ganska bra. Så det, är det bäskan som du tycker? Ja, det är den amerikanska humlen som liksom grapefruktonerna som är främmande. Ur en traditionalists ögon till julmat. Men rent expertmässigt, smakmässigt funkar det väldigt bra ihop med julmat. Det är bara att man inte är van med den typen. Att IPA känns lite amerikansk grill, sommar. Ja, sannoliken. Men det funkar bra till julmat. Men det finns ett släktskap över många här. Det finns ju ingen suröl. Det finns ingen jättemörk stout eller imperial porter riktigt. Skulle man kunna haft någon trappist eller så. Det funkar, jag menar... vad heter den? Chimay blå är ju från början en julöl till exempel. Jaså, det där är ingen koll. Ja, vi testade ju en väldigt intressant öl förra året från Brekeriet. Just deras det. Lusselelle, om precis, jag inte missminner. Det är en suröl med saffran nu. Hade gärna haft med den i år igen här, men ja,
Med det som bakgrund så jag har inte tagit med någonting, vad jag kan se i alla fall, som vi testade förra året. Vi gjorde en likvärdig video då. Och som en liten parentes här så, det här är ett axplock av vad som finns. Det finns jättemycket djurrör. Och jag gick egentligen in på Systembolaget och tog det som fanns och som kändes relevant för det här testet. Och för att kompensera för detta så kommer jag i alla fall att köra ett stort djurrörsrace på Instagram under december. Så jag kommer förhoppningsvis kan jag liksom damma av alla möjliga buteljeringar som finns där ute. Och då vore det tacksamt om ni kunde komma med lite tips i kommentarsfältet och hojta till om det är någonting som har missat här kanske. Så får vi prova det också. Och mitt tips är ju att inte bara gå till Systembolaget direkt och plocka från hyllorna utan att även handla ordervaror. För där finns ju mycket jäkligt roligt men som tar 2 veckor. Man måste beställa det 2 veckor i förväg och det är ju opraktiskt, men samtidigt får man ofta mer för pengarna därför, för att de måste hålla lägre priser, vara mer prisvärda för att de har så hård konkurrens. Det är så få som köper ordervaror, så ska det funka måste de vara extremt prisvärda. Ja. Så det kan vara ett trick om ni vill få mer smak för pengarna ändå, att man förbokar. Och håller helt med. Men här har vi i alla fall gått på någon slags tillgänglighet. Och, ja. Och med det då, vart börjar vi någonstans? Ja, nu måste jag titta här. Någonting åt lagerhållet lite, kanske? Ja, där är en lager. Den är väl, är det en mörk lager eller till och med en ljus lager? Här är också en lager. Jag tror det är väl ett bra ställe att börja. Samuel Adams Winter Lager är det som vi har här i alla fall. Festive and Smooth är det som står. 5,6% alkohol och ja, resten hamnar väl i glaset och i smakprofilen på något sätt. Ja, antar jag. Vi öppnar upp den här helt enkelt så börjar vi där. Kan inte du hälla upp? Jag tycker att du gör det så mycket bättre än vad jag gör. Tack så mycket. Jag blir nästan lite osäker på hur... Ja, för du gillar att skumma öl ganska ordentligt. Ja, det är bara veteöl som jag häller från kanten. Ja. Om det är någon vetemalt i, för då blir det... Jag tycker det ska bubbla upp, slå ut. Och särskilt julöl vill man inte ha för hård kolsyra på. Nej. Bärnstensfärg. Trevlig dag. Ja, verkligen. Det är verkligen en sån här amerikansk hantverksölskänsla på doften på något sätt. Det är ju väldigt inne bland julölen, märkte jag för ett par år sedan redan, att det börjar komma att man ska stoppa kryddor i det. Inte bara humle utan andra kryddor. Jag tror det är ingefära i det här, va? Kan det stämma? Jag vet inte, kan det vara så? Cinnamon, ginger and orange peel. Så det är både ingefära, kanel och apelsinskal. Mm. Det är väldigt subtilt kryddat, kan vi konstatera. Men ingefäran tycker jag ändå, alltså det är... Går den lite åt ginger beer-hållet där någonstans i bakkant? Det är ju en gammal, relativt inte urgammal, men som sagt, ginger beer är ju sprunget. Det är ju en läsk, men har jäs fram från början. Och det har varit en flytande gräns mellan öl och ginger ale och ginger beer från början. Så jag tycker att den här är god alltså. Den är lättdrucken, men det finns ändå mycket smak där. Kryddorna kanske då som sätter den där smakprofilen. Typiskt matöl skulle jag säga som funkar bra till. Eftersom kryddningen också går bra ihop med revbensspjällen och korvarna och sillen. Ingefär är ju ganska tacksamt att blanda. Och fräscha upp munnen. Det är ju som det här att man tar wasabi mellan sushi-tuggorna. Och wasabi och ingefär har ju nästan exakt samma smak. Så det är... Alltså jag tycker det är svårt att känna kryddorna. Tycker du? Ja, tycker ingefär jag. Tycker jag känns, den lägger sig som brännande på tungan till och med lite grann. Och en väldigt, jag tycker den helt dominerar. Ingefär smaken men inte den här... Kanelen känner jag inte, eller apelsinen, men ingefär är väldigt tydlig. Oavsett, jag tycker verkligen så här, definitivt ett bra alternativ till, ja det är ju en vinteröl då, snarare än en julöl, men den passar perfekt. Den funkar jättebra. För säsongen. Jag skulle kanske inte sitta och dricka den en hel kväll i sädlar, men som matöl tycker jag den är jättebra. En skulle jag kunna ta bara som den är. Om du skulle välja en här då, som du tänker dig att du skulle kunna sitta och dricka sädelvis, var hamnar vi då någonstans? Det är en intressant fråga, för många av de här är ju lite mer matöliga. Det är ju en typisk kanske sädelöl, men om jag ska välja den jag helst ändå drar, den här är ju inte så dum. Den här kan inte jag pröva att... Alltså den här skulle jag säga, jag säger inte att det är den som jag liksom väljer för att jag tror den är den allra läckraste, men det är en typisk sejdelöl om jag minns rätt. Alltså en sån som man sitter på en engelsk pub i jultider och dricker en pint av. Christmas ale från, lite starkare än vad heter bryggeriet? Shepherd's
Shepherd's Neem Limited. Neem. Ja. Aldrig testat. Den här är lite starkare, 7%. Ja. Så den kommer säkert med en ganska stor smak. Mm. Brittisk. Ja, den här är lite i samma andra spad men betydligt svagare. Så nu tar vi lite knäpp ordning, men jag tycker vi gör så i alla fall. Det är okej. Okay. Jag tror vi klarar av att... Det är så här någonting vi ska... Ja, man ska ju frigöra humledoften och de eteriska ämnena. Och slå bort lite kolsyra. Det doftar mycket i alla fall när man gör så. Ja, det gör det. Och det här är ju en mycket piggare doft på något sätt. Mm. Kanske en citrusigg. Klassisk... Och man känner, det är citrus också, det är, först är det citrus som du säger, men sen är det också en bas som påminner lite om en klassisk sån här dansk eller svensk liksom, att det är ganska maltigt, det är väl det jag tänker på. Tänker du på Tuborg grön när du doftar på det här? Ja, lite så, men med en citruston som inte finns där i Tuborg. Ja, men jag kan verkligen förstå den referensen. Ja, så alltså, det går knappt att jämföra de här två. Nej, de är väldigt olika. Och det gör vi väl egentligen inte. Jag kan väl tillägga det också att vi kommer bort lite grann från att det här ska vara en tävling. Det var det lite grann sist. Men jag kan tycka det är härligt att reflektera lite grann snarare vad det är vi känner här och liksom så. Köpvänt eller inte. Jag tyckte den här var kanon alltså. Den här var jättebra. Ja. Den här var kraftigare och lite spritigare än jag hade trott. Så det kanske ändå inte är i första hand en hel pints öl utan det här är också en ganska bra öl att dricka till mat. Men den här funkar också att sitta och dricka en sejdel till undergranen liksom. Men både till mat och som sällskapsöl, men kanske inte liksom fem pints av, utan för den är ganska stark ändå. Ja, och det är en stadig gran som ska till om man ska komma in under den, så att säga. Ja, jo, det är kanske snarare sitta bredvid granen. Ja. Jag tänker att om man sätter sig på en stol liksom i skogen bredvid ett träd, då säger man att man sitter under, vi hade picknick under en gran eller så. Man sitter, jag tänker samma sak här, vet, min hustru skrattar också när jag säger att jag sitter under granen och dricker. Ja, det är ändå en kul sägning ändå. Men jag fattar precis vad du menar. Och ja, vi fortsätter på temat att det var väldigt gott, helt enkelt. Så ja, vi tar den här direkt. Vi testar den, för den kanske lite mer sådär snarare, om man ska dricka lite mer fler sejdlar liksom. Evan Evans, är det bryggeriet eller? Det är riktigt bra. Evan Evans. Ja. Och en Amber Christmas Ale på 4,5%. Mm. Glutenfri är den också. Så... Ja, det hade en kamrat här i somras som behövde ha glutenfritt. Och vi hade en liten tysk studentikos ölfest enligt ritualer. Och jag höll på att få spader, men jag har ingen glutenfri öl, jag har ingen glutenfri. Men han hade ju med sig allting, men det är ju synd att man ska behöva själv ta med sig sin matsäck liksom. Det är ju jättebra, han sa att det fanns ganska få, det fanns ganska rejält dåligt utbud av glutenfritt. Ja, det är trist. Men att det finns en glutenfri julöl är ju jättebra därför. Speciellt om den är god. Mm. Det är en inte allt för angenäm doft på den här ölen. Kan du också känna det? Ja, det är någon... Jag kan hålla med det. Men det är lite det här... Det är som ibland när jag gör ölprovningar säger folk att det luktar som en finlandsbåt eller det luktar som... Liksom någon trasa eller sådär. Och det finns rätt mycket klassisk öl kan faktiskt ha vissa sådana oangenäma dofter som man inte tänker på när man väl har tagit en klunk. Men om man verkligen står och bedömer de kan det finnas dofter som ligger lite nära. Jag ska inte säga att det är de dofterna, men att det kan för hjärnan vara lite för nära. Smakmässigt tycker jag den är trevlig. Mm. Ja. Rejäl bäska. Den är ju ganska tunn kropp. Det är inte så mycket maltighet här, nej. Nej. Tycker jag inte. Men det kanske är också just den här lite lätt orättvisa ordningen också. Ja, det är det. Det är det. Det är ju bara 4,5 volymprocent, så det är en typisk sån här engelsk, sitta på pubben och dricka många öl. Mm. Man ska varken bli för mätt eller för berusad, utan man ska kunna dricka ganska länge liksom. Och det tycker jag, så den här tycker jag skulle funka jättebra om man liksom vill sitta på och ha lite julpubkänsla några timmar på en pub. Det. Absolut, men i valet då mellan de här två, alla dagar i veckan att jag skulle välja den där? Ja, det är mer min... Men det finns ju en öl för alla tillfällen. Ibland vill man ju ha en mild som är ännu lättare. Mm. Just det här om man ska kunna få i sig mycket öl. Men den har ju mycket bäska. Men den är också lite, tror jag, utom europeisk humle i sig. Som ger de här lite kraftigare bittersmakerna. Det är väl lite för att kompensera att det kanske blir lite... Jag kan tänka mig att när man tar bort gluten att det blir lite mindre
kropp och lite mindre mjuk skum och sådär, och att man då lite grann ökar, precis som man gör med alkoholfri öl, drar på bäskan, så kompenserar man det lite grann. Just det, man försöker behålla en stor smakprofil genom kryddsättningen där. Än så länge är det hög nivå. Det alltså, kanske är efterbäska framförallt, den kommer efteråt, vilket kanske... Kolla in här, jag vet inte om det syns på bilden där, men att det är ju verkligen, det olika färgskalor ser väl ut. Nej, det är det faktiskt inte jättestort. Den är lite ljusare. Ja, den är lite ljusare än de andra två. Ja, men det är fortfarande liksom, det är mycket både färg, doft och smak. Men framförallt stora frågan, har du kvar i glasen? Ja, konstigt nog. Och på tal om glasen så ska de ju rensas ut lite grann nu, för vi vill ju ha hyfsat rena glas inför vidare prover av öl helt enkelt. Okej, då har vi testat de här tre och går vidare då. Jag tycker så här, den här är jag fullt medveten om att vi ska testa sist. Det är en rököl. Ja. Vad sa du? Rauch eller Rauschbier? Rauschbier. Ja. Alltså det ena betyder rököl och det andra betyder rusöl. Så en Rauschbier är snarare något som är starkt och billigt. Ja, det kan man tänka sig. Kan dricka i stora mängder. Där har vi mycket smak här, så den tar vi sist. Finns det någonting annat här som vi ska tänka att vi kanske tar lite senare i provningen? Jag tycker alltid att IPOR kan... Var det här en IPA? Nej, det var en session, va? Nej, det är en session IPA, precis. Ja. Den kan man ju vänta lite mer, för ibland kan de där humletonerna slå bort lite smakkänsla, kan jag tycka. Den här är väldigt stark på 8,2. Jag kan tänka mig att den också hamnar ganska sent i provningen. Den här, den här är väldigt kryddsatt, svag, va? Så den bör nog komma snart. Ja, mysingen är kryddsatt. Hur som helst så har vi i glaset här då, djurbryggd. Jenny Nyström. Det är 33 centiliter, 4,5%, och den här är från Kalmar, säger du. Så, Kalmar. Ja, precis, här står det ju faktiskt lite grann om Jenny Nyström på etiketten här. Det tycker jag är lite kul, dels är det naturligtvis, man kan säga att man utnyttjar något kulturellt för att sälja sin öl, men jag tycker det är ganska charmigt. Man kan också se det som att man använder ölflaskorna som didaktiskt, liksom, som kulturundervisning, att man lär folk saker och bibringar en kultur via sina flaskor. Så jag tycker det faktiskt är väldigt trevligt. Alltid starkt förknippad med kultur. Jo, det är ju det. Det är väldigt sant. Om utom i rena, vad ska jag säga, i de tråkigaste formerna av alkoholiserade tillstånd, det är väl då det släpper kultur. Men så länge man dricker på ett positivt sätt så är det ju ofta väldigt starkt. Ja, om man tänker sig att de flesta platser har ju någon form av dryckesarv också. Ja, så är det. Och att det kan finnas en stark koppling där. Så att, det här, måste jag säga, att den här doften är jättehärlig. Det här är mycket humle. Kan du känna vilken typ av humle? För jag vill säga att den sticker ut lite grann mot de andra som jag har testat. Det är mycket, mycket citrus. Man kunde möjligen tänka sig någon kaskad. Man skulle kunna tänka sig att den är kryddad också. Ja. Med typ apelsinskal eller något. Men den är... Väldigt välstämd den här. Balanserad. Den sticker liksom inte åt något håll riktigt. De har jobbat med malten också. Det är både humlen och malten. För det är den har lite så här knäckig, brödig malt. Och sen är det väl utom europeisk humle och europeisk skulle hyssa. Det är bara min gissning. Men... Om det står någonting. Just det, de kraftiga maltkaraktärer. De säger att den smakade lite som det gjorde med Jenny Nyströms morfar på hans julbord på 1800-talet. Det skulle jag inte hålla med om, för det finns en ton av icke-europeisk humle också, så, som inte fanns i Europa på den tiden, eller i alla fall inte användes då. Även om man hade ju svensk humle som säkert var lite stickigare än den tyska. Så det var nog inte jättelångt ifrån, men den är ändå lite modernare tolkning, skulle jag säga. Det är inte en rent historiskt kritisk öl, men väldigt god. Ja, precis. Jag skulle ju säga att det spelar ju ingen roll här, för att ölen är kanon alltså. Och den är bara 4,5, så det är en sån här öl man kan ha på julafton när man har barn och så och inte vill bli för berusad. Men som är ändå väldigt, väldigt god. Funkar väldigt bra till mat på julbordet, tror jag, och funkar även att dricka ett par bara sådana mer. Ja, men verkligen. Än så länge. Det är lite sådär... Det är svårt när man inte hittar någon, eller när ingenting här har varit riktigt dåligt som en kontrast. Nej, utan, men det har ju inte varit. Det är hög klass, men jag tycker fortfarande att den här är bäst hittills. Det beror lite grann på. Alltså det är kanske den jag själv väljer för att den är lite, samtidigt är det ju lättare att få en 7% och bli lite bättre än. Men de två tycker jag är väldigt snygga bägge två, måste jag säga, fast på väldigt olika sätt. Den här kanske den jag själv, mina egna preferenser hittills är. Nu blir det nästan en tävling ändå. Ja, nej, men vi kan väl försöka hålla någon slags här riktlinje i vad vi tycker är bra i alla fall. Så, Red Ale, sorry. Ja, här kör vi Red Ale, tycker jag, från Fjäderholmarnas bryggeri i Stockholm. Det är kul, för det är ju en liten utanför Stockholm där skärgården börjar. Det var liksom där när de kom, alla från skärgården.
så tog de den sista supen där om de hade pengar innan de gick in till Stockholm och sålde sina varor. Och när de hade sålt sina varor tog de definitivt den första supen på Fjäderholmarnas krog innan de åkte vidare till sin långa väg till Sandhamn eller var de bodde. Så det fanns ett gästgiveri där då ute på Fjäderholmarna? Ja, också. Precis. Och nu blir det ju rena... En del ser lite Disneyland, liksom skärgårdsdisneyland med totalt uppbyggt med bryggeri och med jättebra krogar och med glassställen. Och liksom, det är ju väldigt, men det är skärmigt, man kommer ju dit väldigt snabbt så det är ju knappast liksom någon lång skärgårdstur. Men det är väldigt trevligt, jag tycker det funkar ändå att få skärgårdskänslan. Och det är ju trevligt att sitta på ett bra bryggeri och på en bra restaurang. Sen finns det öar som inte har någonting som naturligtvis är väldigt... naturmässigt coola och kulturhistoriskt, men det är kanske inte lika roligt. Så. Sannoliken inte. Vi har 5,6% här i alla fall. 5,6%, 33 centiliter är burken. Så man kan utläsa någonting mer här på etiketten som är av värde. Nej, alltså vatten, kornmalt, humlejäst i vanlig ordning. Winter ale. Red ale står det också. Ja, vad har du att säga om just den benämningen? Ja, vad är det Red Ale? Nu vågar jag inte svära på vad en original Red Ale är egentligen. Men den här är ju kryddad med massa amerikansk humle. Så den här smakar ju som en IPA. Men Red Ale är väl egentligen bara en engelsk ale som är rostad så mycket att den blir mer rödtonad. Ja. Att den är någonstans mellan pale ale och mer mörk ale. Brown ale liksom skulle jag säga. Med risk för att missa någon detalj som är viktig. Den är lite den disig smakar... liksom när man håller upp den mot ljuset. Det, sådär. Just det, lite hazy. Det är en typiskt apelsin-IPA skulle jag säga. Det är som en IPA med lite apelsinjuice i. Frågan är om det just är så att de liksom har jobbat med humlen och malten på ett sånt sätt som de har fått de här. För jag tror inte att den är kryddad va? Alltså de måste ju inte sätta ut det om det är små mängder. Mindre än 1% krydda behöver man inte sätta ut, vilket jag tycker är helt uppåt väggarna. Men, så därför vet man aldrig riktigt om de är jätteskickliga bryggare och lyckas få till smakerna bara med jäst, malt och vatten. Eller om de har kryddat och bara 17 och det är hur lätt som helst. De bara den dolda procenten. Sans. Och det tycker jag är fel. Jag tycker att det skulle man faktiskt... Även om allergiskäl vore det bra att veta om man har mandelolja eller apelsin eller någonting. Liksom. Ja, verkligen. Men det kan vara humlen. Det kan vara humlen som gör smaken. Jag skulle väl nästan tro det, men man kunde ha förstärkt det med lite apelsinzest möjligen. Absolut. Har ni koll som tittar så får ni som vanligt kommentera här under avsnittet. Den är ju, det känns som en julig variant av IPA ändå. Personligen, jag gillar Fjäderholmarnas bryggeri. Jag tycker de gör jättebra grejer. Mm. Men det här är inte riktigt min favorit. Det finns massa IPOR som har den här tonen av väldigt... En sån däven bäska på slutet. Och det är väldigt många som gillar dem. Och det är rätt populärt på många svenska mikrobryggerier. Jag är inte så förtjust i den IPA-typen. Jämfört med mycket annan öl. Men den är snygg inom sin sort. Så det är liksom en välgjord bra öl. Gillar man den här typen av öl så är den. Jag tycker den håller. Definitivt. Vi går vidare. Vet du vad? Innan vi går vidare, jag ska gå tillbaks hit nu. Okay. Jag tycker att det kan vara lite... Vill du ha en skvätt också i glaset? En liten skvätt. För att rensa. För nu har vi just haft sån där humle som jag talade om. Att kan lite grann mixtra med smaklökarna. Och därför jag satte den andra, den som var uttalad IPA på. Det trevliga med den här är att den har så mycket bränt socker. Och frukt, som vi var inne på där. Och det förknippar man ju med jul. Det är därför jag gillar en Rochefort 10 eller något sånt också till jul. Att ha en eller en halv att smutta på just för att man har de här smakerna från lanthandel av torkad frukt och nötter och sirap. Men allt som har lite sånt, det ger julstämning. Ja. Ja, men jag håller med. Verkligen. Vi gör så lite att smörighet också. Ja, det finns det nog lite. Vi rensar ur glasen lite grann och så går vi vidare i frågan. Det gör vi. Vad säger du om att vi testar den här nu då? Ja, men det tycker jag. Christmas Ale, jag kan tänka mig att den går snarlikt liksom i smakprofilen som vi är uppe på här nu. Det där är en serie som Carlsberg tog fram när mikrobryggerierna plötsligt dök upp. Ja. Då hade man ju avvecklat, man hade köpt massa små bryggerier under, precis som Pripps, liksom under hur många år som helst. Och avvecklat alla konstiga specialöl och små mikrobryggeriersmärken. Och sen plötsligt kommer det en massa nya mikrobryggerier och de var ganska tidiga. De var före Carlsberg med, eller vad säger jag, de var för,
Carlsberg var före Pripps med den svenska delen att inse att det här börjar nog bli lite farligt. Mm. Så jag kommer inte ihåg när de kom, kan det vara 15 år sedan eller något, den här Jakobsen-serien kom. Men det har man sett ett tag, eller hur? Ja, lite lyxigare hantverksmässigt gjorda, för att tanken var väl i princip att ha dem på krogen så att krogarna inte skulle behöva ta in från någon annan bryggeri utan kunde försörjas bara med Carlsberg-artiklar. Men det är alltså framförallt för danska bruk framtaget. Men i Sverige har de inte blivit så stora, men deras julöl tycker jag ändå man ser. Den har liksom satt sig. Det är lite större buteljering här. 75 centiliter, vilket jag kan tycka är trevligt också. Ja, det tycker jag är trevligt. Det är ju som alla belgare brukar vara, så där. Det är ju så charmigt. Ja. Att man, det blir liksom lite mer så här middagsvänligt på något sätt. Att dela på en flaska. Ja, så. Ja, jag tycker att det blir ganska svårbedömt när det är så snarlikt här. För det fortfarande så är doften än så länge då väldigt likt mycket av det som jag testat här innan. Allt i doften, inte så mycket annat. Smaken, det som sticker ut är att den är så söt jämfört med de andra. Julmust som maltsirap. Och ändå en rätt kraftig läska. Väldigt. Och mycket. Jag tycker det nästan finns någon nötighet här. Jag vet inte, det är svårt att sätta. Ja, men lite så här valnötsolja. Och så här maltigt. Det nästan blir lite oljigt. Alltså jag vet inte. Jag tycker väl att det finns en ganska stor maltighet här som jag inte. Jag hade nog velat ha mer humle i kanske. Jag tycker att den tar över på ett sånt sätt. Så att den inte känns lika balanserad som när vi har testat innan. Men det är nog bara egentligen preferenser som. Den är ju mer. Alltså den är ju. Hur stark är den? 7,5. 7,5. Ja. Och den känns ganska. Så det finns ju belgiska som är 8,9 och känns inte alls känns. Men den här har ju lite spritighet. Ja. Som traditionellt det som i Tyskland kallas stark bier, som inte är särskilt stark men ändå har en spritig ton liksom. För att det är starkare än vanlig tysk. Och är väl lite grann. Jag tycker ändå det känns skandinavisk tradition. Om man ska göra en superstark julöl så hamnar man lite här liksom. Om du ska. Lite för söt för mig kanske, men till vissa fall. Det är ju gjord för att vara till julmaten och vara en lite lyxigare julmatsvariant. Sådär, liksom. Man hade velat testa den här liksom, på julbordet just för att liksom, omdefiniera vad man tycker om den som en måltidsdryck kanske. För jag tror nog att sötman där och den lite högre alkoholhalten gör att den inte känns lika balanserad just. Nej, den är lite spretig. Men skulle nog funka bra till sill och sånt. Där du har jättemycket ättik och jättemycket socker och kryddor. Och du behöver ganska mycket smak på ölen. Jag blir vansinnigt sugen på just julbordssäsongen. Att den ska dra igång här nu när man testar de här grejerna. Men ska vi försöka hitta någonting med. Något med lite tryck i nu kanske. Ja. När vi har precis haft en så kraftig. Ska vi ta den här på 8,2? Ja, men det är väl vettigt. För den där var ju. Det är väl bra. Bohemian Winter Ale. Heter bryggeriet Bernhard. Bernhard kanske förresten, jag säger fel. Det är ju tjeckiska, så jag vet faktiskt inte hur de uttalar det. Men Bernhard är ju klassiskt, alltså det är ju sådär som man dricker fatöl liksom, på tjeckiska krogar. Och den här har väl funnits ett tag också. Men de är ju inte, tjeckerna är ju inte kända för att göra bra stark öl egentligen. Precis som nordbor inte är, utan det är egentligen inte en tradition. Det är ju Belgien och Storbritannien som är de som liksom starka ölsmästare. Tjeckien är väl väldigt bra, de är väl kända för sin pilsner. Ja, det är egentligen pilsner de är jättebra på. Frisk doft. Ja, och betydligt mindre snygg. Doft, eller om man ska säga. Och jag tycker att vi ser också på färgen här att det är ljusare. Ja, men det doftar ganska mycket när du stoppar ner. Alltså det är någon kryddning. Frågan om det här också är kryddad tror jag nästan. Den har. Väldigt bra doft. Nej, det är sashumle. Det är min favorithumle. Och koriander har de med. Det var det jag sa. Det är. Jag tror att det är koriander. Frön eller färsk koriander? Frön är det alltid. I brännvin och likörer och öl är alltid frön. Ja. Det här är bra. Tycker jag. Det här tycker jag är väldigt finstämt helt plötsligt. Jag tror att. Det är ytterligare liksom högre alkoholhalt, 8,2. Ja. Det är mycket maltighet, men jag tror att de här kryddorna, de extra kryddorna gör just att det möter ju upp bra.
Balansen är mycket snyggare. Ja, jag tycker mycket om när det finns stora smaker som utmanar varann. Liksom. Uh-huh. Snarare än att det är en smak som tar över mycket. Det kan bli svårt, tycker jag. Den här rör sig mycket under tid också. Det är olika smaker, försmak, mellansmak och eftersmak. Den är mindre bäsk och betydligt mindre maltig än den förra. Men den känns också mindre alkoholhaltig, fast den är starkare. Men det handlar ju om att spritighet och eldighet är ju ingenting som beror så mycket på procenten. Den upplevda känslan av styrka kan man ju styra ganska mycket. Absolut. Den är snygg. Den påminner faktiskt mer om vissa belgiska. Den har drag av de här kryddade, typ Chimay Blå som vi var inne på tidigare. Men den är ganska fräsch och frisk jämfört med... Och ändå inte så tung alkoholmässigt. Kan det vara pilsnetraditionen som gör sig lite påminnelig att det är lite mer lättdrucket på något sätt? Ja, det här skulle jag säga. Det är inte, den är mer i... Alltså, tjeckerna har ju förutom pilsnen har de ju mörklager också. Mm. Som är exakt samma tradition av mörklager som i Bamberg. Och bambergarna gör de... Alltså frankenölen, där gör de det ännu bättre kan man säga. Mm. Men det hänger ihop, de gränser ju till varandra. Det är samma utbredning av mörklager. Och det här är mer en mörklager som man drar upp till feststyrka eller julstyrka. Och sen har man dessutom kryddat den i modern stil. Mm. Och gjort en modern tolkning. Men den är snygg. Verkligen. Ja, men den tycker jag är jättebra. Nu tror jag liksom att vi får, antingen så får vi gå tillbaka lite grann i lite lättare öl här. Eller så får vi liksom försöka toppa upp det här. Jag vet inte riktigt. Mm. Det känns ju som så här kalasjulöl från Nils Oskar till exempel. Kan bli lite taskigt mot den. Men den vet vi hur smakar, så vi kan köra den ändå. Jag tror inte att det blir allt för elakt, för jag har en så väl i minne. Den har ju funnits i många år nu och är en sån här trotjänare på julbordet. En av de här som... Allt som man kan köpa, liksom en låda och som funkar. Så. Ja, jag tycker jättemycket om det de gör i ölväg. Nu har jag inte riktigt... Jag har inte riktigt så här smakprofilen top of mind, även om jag har testat den här kalas, och druckit den innan. Ölsbegreppet fanns. Namnet kalasöl fanns väl redan när de låg på Kungsholmen och hette Kungsholmens... vad hette de? Kungsholmens bryggeri hette de det. När de hade Lundgrens lager, som var den första svenska ölen med amerikansk humle. Mm. Och med en väldigt små mängder. Och de hade Nils Oskar. Nej, först hette det nog bara kalasöl. Och sen när de flyttade de in och blev Nils Oskar. Och jag började låta lullig redan, eller hur? Nej. Det är bara en känsla. Jag hörde nattsuddan i öronen när jag själv pratade. Nej, det är ingen fara. Mm. Det är ingen fara. Ja, den här, alltså det måste jag säga. En öl som är så mycket lägre alkohol och som klarar sig ändå direkt efter den där 8,2. Det tycker jag är snyggt. För jag tycker inte den här känns blaskig. Nej, alltså... Trots att vi ruckit den så pass kraftig innan. Men den här är ju också utom europeisk humle. Det har ju slagit nu nästan alla julöl har. Man kan tänka sig att julölen ska vara mest traditionellt av allt. Men det har nog med julmaten att göra. Att man vill ha den lite grapefruktbäskan i ölen för att klara allt det här feta som revbensspjäll och sillar och laxar och... Allt vad det är, så korvar och... Jag upplever alltså, det är att, ganska klokt med den fräschören. Dryckesbranschen har ju varit väldigt bra på att utvecklas här senaste åren. Ah. På alla fronter. Och jag menar att det är väl fullt rimligt att om du ser att en smakprofil passar bättre till vad vi vill ha kring jul. Då är det rimligt att dra det i den riktningen. Och som du säger, det verkar vara en trend här på något sätt. Jag är ganska konservativ, så jag är lite sådär att liksom förändring är förnedring. Men när det gäller bryggeribranschens utveckling har den varit så bra. Alltså det kan jag inte säga någonting om. Det har bara blivit så mycket större utbud och så mycket mer och så mycket intressantare saker. Sen är man ju road av att gå tillbaka till liksom andra ölsorter, mer traditionella ölsorter kanske, när man har provat väldigt extrema varianter ett tag, så tycker man... Man vill gå tillbaka bara till en väldigt välgjord mörklager eller till en riktigt bra ale eller en bra imperial porter eller så. Men nej, absolut. Det har varit en fantastisk utveckling. Ja, alltså jag tycker att det är då man får se innovationer så som brekeriet, saffranssugor till exempel. Att det kommer till någonting nytt. Liksom det, men både och. Parallellt med varandra kanske. Nej, men väldigt många saker som är nya... klarar sig bara för att de är nya. Och nu talar jag inte om öl, nu talar jag om hela samhället och allting. Både matryck och samhället i stort. Att om någonting är nytt så kan de ofta bara klara sig på att det är nytt. Och bara att det är originellt och nytt räcker.
det gäller litteraturen och konsten och så också. Det behöver inte vara snillrik, det räcker att det är nytt. Men när vi talar om ölbranschens utveckling, då har det ju blivit så, det är inte bara att det är nytt, det är ju att det är, eller nyskapande, det är ju att det är bra, det är hög kvalitet. Och då, den utvecklingen tror jag, då måste man vara väldigt reaktionär om man inte tycker det är bra när någonting blir bättre. Det är ju när det blir likadant och bara annorlunda som man är missnöjd, eller när det till och med blir sämre än man är missnöjd. Absolut, ja, men det köper jag helt och hållet. Oj, har vi fullt i glasen igen? Vi har fullt i glasen igen, så att vi rensar upp och sen så... Ja, börjar det här är tre ganska vackra olika färger den här gången. Det, här ser man verkligen brunt, gult, rött. Ja, det är bra. Det är ett starkt startfält. Jag skulle säga att det är bättre än förra året. Ja, men det tycker jag faktiskt. Ja. Det är... Kan du inte på det temat, vilken är den sämsta ölen som finns enligt dig? Sämsta öl? Oj, det är en intressant fråga. Och det är utifrån vad du tycker. Något du aldrig skulle dricka, liksom. Inte ens i motvind. Nej. Jo, men det är ju de här riktigt... Det är de klassiska amerikanska... Alltså Bud Light, eller... de här amerikanska ljusa lagen som görs på majs. Det gör inte du. Jag tycker det är det sämsta som finns. Jag vet att Janko har hållit något program där han ändå försvarar utifrån sin egen öltyp, och man måste se att de ändå är duktiga genom det de gör och sådär, men jag tycker det är fruktansvärt. Jag dricker mycket hellre Ramlösa då, för Ramlösa har sälta, Ramlösa har liksom mineraltoner, Ramlösa har mycket mer smak än de här liksom, de här amerikanska ölen som helt dominerade i USA på 80-talet fortfarande innan mikrobryggeritrenden kom. Och allra värst av alla kategorier av de här Miller och Budweiser och allt vad de heter, det är deras ice-variant när de har tagit bort smaken. Som skryter med Absolute New Aftertaste. De har tagit bort så det inte ska smaka någonting av malt eller bäst humle. Ja, nej, det är trist. Och då talar vi om inte ett mineralvatten, utan vi talar om ett kolsyrat kranvatten närmast, eller destillerat vatten, kolsyrat, med alkohol i. Men det finns liksom ingen smak. Och jag har svårt för det som är smaklöst, alltså smakfritt. Mm. Neutrala smaker kan jag nästan finna lite kväljande. Jag tycker det är svårt med när det liksom inte är, när det inte är någonting. Man känner att man dricker någonting och det händer ingenting. Liksom hjärnan registrerar inga smaker. Det tycker jag blir väldigt obehagligt. Så en neutral vodka på is till exempel, det är inget du kan inte se poängen med det? Så. Den är ju inte helt neutral, för den bränner ju ändå. Man känner ju det men jag tycker det är helt meningslöst, det kan jag säga. Jag kan dricka det av kulturskäl till kaviar för att det ska vara. Ja. Men det är verkligen enda gången jag dricker okryddad vodka. Det är i sånt fall till kaviar. Eller om någon serverar åt mig, liksom, är jag bortbjuden så jag ska vara artig gäst. Men nej, det tycker jag är jättetråkigt, måste jag säga. Det räcker med så lite. Så om vi tar om koriander. Till exempel ta några korianderfrön bara och låta ligga i en vodkaflaska några veckor. Och sila av. Och så får du en sån rik smak. Det, alltså, spriten höjer ju alla de här smakerna. Och liksom gör att det blir så mångfacetterat. Några små frön man har lagt i och så blir det... Eller man stoppar ner en kvist, malurt i en flaska eller någonting. Det händer ju lite johannesurtsdroppar av essensen. Det händer ju så otroligt mycket när du smaksätter. Så jag kan inte förstå den här fascinationen för helt smakneutral vodka. Jag förstår det faktiskt inte. Det är nog just att det är väldigt smakneutralt. Mm. Och att det som du säger, det bränner till, men det släpper fram andra saker. Det kan vara textur, en temperatur, direkt från en frys till exempel. Att det är, att hela poängen är att du får den här brännande känslan, texturen, temperaturen, utan att det kommer något annat till. Så måste det vara, och där fyller det ju någonstans en lucka på något sätt. Nu hamnade vi på ett väldans sidospår. Ja, det gjorde det. Men det är kul det där just med smaker, att det kan vara så himla brett. Och som en total motpol mot... amerikansk light lager där, om vi sammanfattar det så, eller neutral vodka, så går vi vidare på, ska vi, ja, kanske inte en IPA än, men typ, ska vi ta den här? Det är en lager, den Roslags Näsby bryggeri julöl 2022. Den kan vi ta. Vi testar den. Den kanske vi skulle ha tagit tidigare, precis. Ja, det är till de här små mikrobryggerierna i Stockholm. Vi har ju inte så många mikrobryggerier i Stockholms län, otroligt mycket mindre än Göteborg, som ju fullständigt tagit på sig ledartröjan. De har ju alla de stora nästan och väldigt, väldigt många och fantastiska pubbar där de har alla sina mikrobryggerier, sorter. Så jag vet inte riktigt vad som händer med Stockholm. Vi hade
två mikrobryggerier en gång i tiden inne i stan med Gamla stan som är Kungsholmens kvartersbryggeri. Och sen har tyvärr, nu har det börjat dyka upp lite fler i förorterna, men vi har ingen tillbaks liksom mitt inne i stan riktigt. Nej. Och Monk som bryggde själva gick ju omkull, eller avvecklades. Väldigt traditionell doft. Ja, alltså, den här sticker ju inte åt något håll. Nej. Rätta mig om du tycker att jag har fel här, men påminner den inte lite om den här hade en lägre alkoholhalt och en lite lägre sötma, då hamnar vi här någonstans. Ja, det är om du har rätt. För den har också det här sötbäska, en bäska som kommer rätt mycket malt, viss sötma och en bäska som kommer sent. En kraftig efterbäska som har socker i sig också. Mm. Mm. Men du skulle säga, ja, 6%. Mm. Jag tror den också har lite utom europeisk humle, men lite, den är söt, inte så söt som den, men den är Har du koll på bitter... Lite nästan valurtston efter väskan. Den är ju 21 IBU i bitterhet. Mm. Ja. Har du bra koll på huruvida det Nej. Är väldigt bitter? Det måste jag säga, det är jag rätt dålig på. Jag tycker inte IBU-stokalan stämmer dessutom. För om man tar det mänskliga så är det vissa typer av humle som inte får så högt i den men som ändå känns mycket bäskare. Så det är, när folk säger nej men det där kan inte vara särskilt bäsk för den har ju bara det IBU. Ja, nej, men, alltså, man känner väl bäskan själv. Jag tror mer på att man är 5 ölkännare som faktiskt bedömer 10 öl och sätter bäska 1-10 och ser vad man hamnar på där än någon form av mätning av, för de mäter ju inte ändå det rejäla bäskan. Skulle vi mäta bäska då skulle vi behöva ha någonting som går in i hjärnan och ser hur högt går bäskupplevelsen i hjärnan, utan det de mäter är ju olika ämnen. Frågan är om den där siffran påverkas av att det är en lägre sötma till exempel. Mm. För det påverkar ju smakprofilen, ja, kraftigt, och bäskan går ju upp därmed. Så det är med viner och syra. Om man balanserar syran med sötma så är den uppleva syran mycket mindre. Så. Men den här är ju ganska, det är som sagt en kraftig efterbäska. Mm. Jag gillar den här. Men inte så mycket bäsk i början, men sen kommer det. Men den är söt, söt bäsk. Bäsksöta finns det ju någon liten urt som heter. Jag tror att det här är en sån där öl som passar många liksom. Som, jag tänker mig att man uppskattar den här som en julöl. Ja, det skulle jag kunna tro. Det är också en ren matöl. Bäskan är till för att möta rätterna liksom. Mm. Det är inte så många av de här som är sitta bredvid granen och smutta öl i första hand. Jag skulle säga att genomgående så är det ganska mycket att alla de här funkar till maten. Och det kanske hittills bara de här två som funkar hyfsat att sitta och småsmutta på liksom. Ja, alltså där är vi olika, du och jag. Liksom, ja, jag vet. Ja, det har vi ju konstaterat tidigare. Jag tycker att det här är ganska smuttvänligt. Jag skulle, som jag sa tidigare, den här hade jag behövt omdefiniera till lite käkt. Och den här hade jag inte smuttat på överhuvudtaget. I övrigt tycker jag liksom att det funkar rätt så bra. Men jag är inte så himla liksom... Jag tror att jag har provat för lite öl för att känna att jag är extremt kräsen. Säger jag på något sätt. Men de är belgvänliga för mig allihopa. Så belgvänliga, det är också ett uttryck. Låt oss testa snövinteröl också från Roslagsnäs. För nu ska vi se här. Det här är faktiskt från samma bryggeri, så det blir väl passande. Lager, vinteröl. Jag vet inte då om... Den här är bra mycket bäskare. Alltså nästan dubbelt. Okay. Enligt hur de mäter. 21 tror jag den där var. Och det här är 39. Okay. Precis, så är det. Så där har vi någonting att förvänta oss då. Och sen så... Alkoholhalten är på 6,3, så även lite högre alkoholhalt. Färgen är helt annan. Ja, det här är otroligt. Det här är mörkaste hittills. Jag älskar ju hårt och nu ska vi se här. Ofta man rostar för lite. En mörkbrun ale, rik på dofter. Den aromatiska kryddigheten och humlebäskan balanseras upp av en tydlig kropp och angenäm eftersmak. Att stilla avnjutas i vintermörkret eller i gott sällskap vid någon av vinterns alla festligheter. Det är så man beskriver den. Den här är också kryddad. Alltså det jag säger är att det är oerhört inne med att krydda julölen. Och det är ju charmigt för att man tänker jul och kryddor. Det har man förknippat med sedan 1700-talet, jul med exotiska kryddor. Men samtidigt är det ju lite fusk på sitt sätt.
julmustig. Mm. Och lite mumman. Kommer du ihåg den som du blandar hemma i min köksö där? Den smakar den typ färdigblandade mumman. Precis. Mm. Eller du tänkte min som jag blandade. Ja, den som du blandade. Den jag blandade, ja. Nu var ju din, den som du blandade någonting helt annat eftersom att det var liksom... Ja, den var väl mer välstämd som en mumma, men om vi tänker att en öl är på väg åt mumma-hållet, då landar vi nog här, skulle jag säga. Absolut. Den här tyckte jag mycket om. Den, alltså, den är en... Dricker du den här bredvid granen? Vad sa du? Dricker du en sån här bredvid granen? Här kan... Jag skulle säga att det fortfarande så skulle den vara en väldigt bra matöl, för den här kraftigt rostade bäskan skulle gå väldigt bra ihop med olika kött och grejer. Men jag kan absolut dricka ett glas. Den smakar ju gran till och med. Ja, det gör den faktiskt, ja. Verkligen. Det smakar som man har haft granstruntar, som det kallas när man gör brännvin. Ja. Det är de här nya små skotten på granen man plockar på våren och så lägger man dem i brännvin. När man doftar så finns det en väldigt sån en barrighet. Ja, det, typ. Det finns ju en känd amerikansk öl. Vilken är det? Det är en av de här största hantverksbryggerierna i USA. San Francisco. Som har en julöl. Som en Christine. Något. Ja. De har ju också den här tonen. Ja. Det måste ju, alltså det är också att det smakar granskott. Och jag undrar om de har kryddat med granskott eller om de har hittat något annat som smakar granskott. Men det är en kraftigt rostad öl i botten och sen är det granskott. Och jag tycker den känns mindre bäsk än den förra, för att det är så mycket rostade karaktärer och så mycket kryddor. Ja, så precis. Och det är det du menar med att den här skalan kan vara lite missvisande. För mig som humanist så bör man döma inte efter vad man kan mäta i kemiska labb, utan hur professionella människor bedömer det hela. Ja, jag fattar. Att det är egentligen mer intressant hur människan uppfattar det. Om man är ute efter att jag tycker om bäsk öl eller jag tycker inte om bäsk öl, så vill du inte veta vad ett laboratorium anser, utan vad det faktiskt smakar. Korrekt. Ja, jag tror att, ja, väldigt bra. På något sätt känner jag att det var ju synd att vi inte tog den nästan precis innan rökölen här. Ja, det blir svårare och svårare för de som är kvar, det kan jag hålla med om. Men samtidigt så, jag tycker Jämtast, att det är hanterbart. Det är också en sån här, vi talade om Nils Oskars, det här är ju också en sån gammal trotjänare. Klassiker. Jag skulle säga att Gotlands julöl, Jämtlands julöl, Nils Oskars julöl, det är väl de tre som har kompletterat de här gamla storbryggerierna, alltså de första hantverksbryggerierna som liksom blivit stora. Och som i många år gjort bra julöl. Som är trotjänare. Mm. Kanske inte sticker ut extremt. Men som är jäkligt bra och goda. Liksom, och har funkar på ett julbord. Absolut. Och man noterade där att du sa Gotlands. Jag kan tänka mig att ni som tittar känner så här att. Ja, men det saknas ju massa bra öl. Ja, det gör det. Kolla på förra årets test. Aha. För där har vi gått igenom många av de här. Det känns bara som att vi skulle hamna i någon slags upprepning. Om vi skulle göra det igen. Mm. Jag kan länka det under avsnittet här också, om inte annat så hittar ni om ni googlar på temat. Så, och det här kanske kan bli en tradition, att vi alltid kör en julölsprovning. Och alltid öl som vi aldrig har provat tidigare. Ja, men ingen blir gladare än jag. Om 10 år, då måste vi dricka så här otroligt konstiga julöl som aldrig, eller bara helt nygjorda som inte har funnits tidigare. Vi kan alltid ta till privatimporten om vi får tag på. Det gör rätt. Ja, så det är där vi hamnar om några år faktiskt. Du, det här är fortfarande ganska mörkt, va? Mm. Om vi lyfter upp dem här. Nu ska vi se, det hamnar någonstans däremellan, eller hur? Ja. Sen är öl tyvärr numera, sen 100 år eller sen 80 år eller något, så kan man fuska fullständigt med öl. För man smaksätter, egentligen brygger man det på ganska lågrostat oftast. För att det är mycket mer effektivt. Det går åt så otroligt mycket malt om man först... Om man kraftigt rostar ölen så blir det knappt något socker kvar. Och därför ger det väldigt lite alkohol. Så man gör det på ganska ljus. Och sen kör man färgmalt i på slutet. Mm. För att ge färgen. Så Guinness, som man tror är väldigt så här. Det måste vara jätterostade smaker. Egentligen om du blindprovar Guinness. Det är inte särskilt rostade smaker längre. För att det är så lite färgmalt. Och det mesta är faktiskt vanligt. Det är ganska likt en ljus, mjuk ale som Boddington liksom. Jag älskar Guinness. Det är och jättebra, det är ju... jag tycker också det är jättebra. Men det är munkänslan inte så... är det jag gillar mycket. Att det är liksom krämigt och liksom, det är lättdrucket fast med mycket smak. Så är det. Mm. Men de gamla, om du tar Guinness Foreign Extra från Nigeria. Då, där de gör det ganska gammelmodigt fortfarande. Där känner du en helt annan att det liksom är mycket, mycket rostat och dessutom väldigt oxiderat. Men det vore kul att jämföra. Så man borde alltid kunna titta och veta hur det kommer smaka. Men det går att fuska egentligen. Så lite grann sätter de färgen efter de har signalera. Ja. Och ofta sätter de ju färgen så att det stämmer. De brukar inte vilja lura folk. Men ibland lurar de folk. Så den här är... Jag vet inte.
Det är ju liksom som en ganska hårt rostad skiva bröd. Mm. Ibland så kan jag gilla att se på ölstilar just så. Så här, hur hårt rostad är den här skivan bröd på något sätt. Alltså jag är inte helt sådär imponerad. Det kanske är hård konkurrens här. Mm. Men den är liksom lite för strömlinjeformad på något sätt. Alltså den har inte sitt egna uttryck på samma sätt som vissa av de andra här har haft, tycker jag. Även om jag tycker att den är, vad du sa förut, klunkvänlig. Ja, precis. Belgvänlig kanske. Belgvänlig. Mm. Alltså den här är ju funnits rätt många år. Så när den kom var den mer utmanande bland julölsortimentet än den är idag. Mm. Jag kan hålla med om att kanske lite att den har sprungits förbi i bemärkelsen att den är lite snällare och lite mindre. Samtidigt, jag tror jag skulle kunna faktiskt ta den i en blindtest. För jag har druckit den många gånger och den har en personlighet som jag tror jag skulle kunna... Köper du hem den här? Det är inte så att jag köpt. Jag har köpt den historiskt, men jag har nog inte köpt den senaste åren. 6,5%, 33 centiliter. Mm. En allmänt ganska okej öl, tycker jag. Ja. Och det är ingen som blir besviken på det här. Nej. Det vill jag liksom inte att det ska misstas här, men i så här kontrast till övrigt. Jag tycker nog kanske att den här är lite för söt. Ja. Det är inte lika intressant så här humleutmaning här. Nej. Och sannoliken inga krydder heller på samma sätt. Den är väldigt söt, det är den för att vara. Men det är ju traditionellt med jul. Här har vi en öl från Grebbestad. Ostronstaden och ansjovis ostronstaden. Ja. Grebbestad, det är väl ostron och ansjovis och sill och sådana saker. För några år sedan så var det väl ansjovisbrist. Ja, fruktansvärt. Hur löste du det? Ja, vet du mina underbara fans? Vi fick ju så här, det kom ju förbi folk och vår brevlåda och tryckte in ansjovisburkar och jag fick paket med ansjovis. Vi har aldrig haft så mycket ansjovis, visste knappt vad vi skulle göra av det där året. Vi gjorde liksom gubbröra och Janssons och allt möjligt med ansjovis och så kom alla vänner och grannar i princip och tiggde burkar. Det är inte alla som vet att det var du som var orsaken till hela bristen på ansjovis. Men hur kom det här sig? Nej, men alltså det hade ju kommit ut att det var en ansjovisbrist. Ja. Och så hade jag väl skrivit om någonting, någon liten tweet om hur katastrofalt det var. Och det var så många som fick medlidande med mig och ändå hade lite burkar. Så här. Många köper ju hem ansjovis ett jul och så håller de 13 månader som höll på att gå ut lagom till nästa jul. Och då tyckte de, men då skickar vi över det tre drar som gör en god, får vi lite karma. Ja, det är, sånt där uppskattas ju såklart. Ja. Det kan jag verkligen tänka mig. Du, det här är ganska mörkt ändå. Ja, det är ganska det? Mörkt. Det är inte den mörkaste, men det är en av de mörkaste. Ja, nog den näst mörkaste nästan ser ut som. Man ser inte riktigt igenom den. Grebbestad. Ja, det är det. Jurar på, ska vi se här, 33 centiliter, 5,2%. Mm. Så att vi kommer ner lite grann i alkoholhalt, men det betyder ju inte att smaken är mindre. Nej. Jag kan tänka mig, nu har jag fördom här. Jag tror att den här är hyfsat sådär standard julörd-igg i smaken. Etiketten annonserar ju lite det. Ja, jag tänker så. Det behöver inte vara något negativt. Nej, absolut inte. Och det är det liksom inte heller på något sätt. Här är det, jag tycker att den smakar som Jämtlands fast med lägre sötma. Ja. Och jag skulle tro att den var lite svagare. Jag hade trott 4,5 när jag dricker den. Den smakar lättare än den är. Rostningen är lite karaktär. Det är faktiskt ganska kraftig rostsmak. Nästan ingen ska jag inte säga, men ganska låg humlebäska. Och traditionellt var ju julölen låg. Även om det har ändrats, men typisk matöl. Det här är inte något du häller upp i små sherryglas och sitter och smuttar på. Men det är en bra kombinerad julbordet. Mm. Öl. Mm. Svensk tradition, torr. Lite som en oyster stout eller så, att den är liksom här... Jag gillar mycket mer den här smakprofilen än när det blir en sötma i som är lite för stor. Jag håller med. Jag kan uppskatta sötman ur historiskt perspektiv. Mm. Fast går man nog långt tillbaka historiskt, då försökte man jäsa ut allt som fanns. För man ville ju få alkohol på den säd man hade. Liksom. Men det har ändå funnits en tradition när man har tyckt att julölen ska vara lite söt. Så jag kan förstå den traditionen. Men själv gillar jag det torrt om det inte blir... väldigt hög alkoholhalt och kryddigt. För då vill man ha sötman. Ja, man måste ha någonting som möter upp det. Vi kör... Alltså nu tycker jag... Den här vinner bara efter några klunkar. Först tänkte jag, men det här smakar ju knappt någonting med en lite rost. Men jag måste säga, när man har druckit den lite grann... Den är inte dum. Alltså den här skulle man absolut kunna ha en stor sejdel och dricka lite mer av. Och kompanjera ett julbord utan att behöva liksom tänka så mycket på den. Mm. Nej, och verkligen. Några snaps till och sådär. Funkar... Ja, verkligen. Och
Den här IPA hade vi tänkt spara ett tag från Göteborgs nya bryggeri. Men samtidigt är det en session IPA. Ja, just det. Så att, jag tänker mig att den kanske inte är allt för en ekologisk session IPA. Vi har redan kört några IPA ändå av misstag. Så. Eller i alla fall inte IPA, men vi har kört sånt. Med den här är 3,7%. Oj! Det måste jag säga. Otroligt häftigt. För att i Sverige är det ju skattemässigt. Det är så otroligt olönsamt att lägga den på 3,7 istället för 3,5. För du får inte sälja den på ICA. Nästan allt i Sverige säljs ju på vanliga butiker. Och starköl köper folk väldigt lite. Och då lägger sig så lite över. 0,2 påverkar ju knappt smaken alls. Nej. Jag tycker det är otroligt mopsigt. För jag gillar mild i England. Och det ligger ju ungefär där. 3,7, 3,8 någonting tror jag. Liksom 3,9. Det humle här i. Enormt. Det är väldigt amerikansk humle. Men det är de här fräscha, det här är den typen av amerikansk humle jag gillar. De här som inte har fadd eftersmak utan som har mycket citrus. Alltså inte så mycket. Jag vet inte. Sen vet jag inte hur smaken kommer vara. Den kan vara. Men smaken är också fräsch, väldigt fräsch. Ja. Mm. Det här är en väldig kontrast mot allt vi har testat här. Ja, det är. Det är mycket lättare, fräschare. Det är liksom som att vi har provat whisky här och helt plötsligt fick vi in en gin. Ja, så är det. Och jag tycker inte det är jul för 5 öre, jag tycker det här är sommar, men det är en väldigt bra öl. Ja, det är det. Den här skulle jag dricka efter julbordet, om jag varit på restaurang och gått på julbord. Istället för att ha en gin tonic efteråt för att du ska rensa, liksom, fräscha upp dig efter allt det här. När du har tagit din sista Madeira och chokladbitar eller Stilton eller vad avslutar julbordet med. Då är den här jättebra, men det är ju inte julsmak, det tycker jag inte. Nej, det är det nog inte. Men för alla som tittar som kanske inte uppskattar den här hårt rostade julölskaraktären som blir. Då är det här ett kanonalternativ. Ja, men det är det verkligen. Den är väldigt snygg. Ja, den är. Och undrar, är det den enda ekologiska ölen vi har testat här? Det ser ut så. Ja. Det är ju märkligt. Jag tycker ändå det har blivit lite inne med ekologiskt. Men det är grape och apelsin. Jag tror att det står det här rena, på. Rena frukt. Vi bjuder på apelsin, ananas, grapefrukt och honungsnyanser. Jag tycker att det är väldigt väl beskrivet. Och det är, vad är det, Göteborgs nya va? Just det. Som är ju ett jättekul bryggeri som grundades av gamla Pripps-anställda. För att de var så ledsna att Pripps hade flyttat från Göteborg. Jaså. Och det inte fanns kvar. Så de startade ett bryggeri för att egentligen brygga Pripps som det smakade på 50-talet typ. När det fortfarande var bra. Mm. Och sen köpte de till slut Pripps gamla fabrik. Så de till och med är där i den gamla fabriken på Albert Pripps väg och brygger allting. Och de har liksom haft jurister för att kunna lägga loggan så nära Pripps gamla logga som går utan att bli stämd av Carlsberg som äger rättigheterna till Pripps. Så det är lite roligt. Där nere ser vi att den här är inte lika tydlig, men deras som är liksom deras normala Pripps blå kopia kan man säga är. Ja, men den, jag tycker verkligen den här, att den här är väldigt lyckad. Ja, det tycker jag. Och härifrån jag kommer inte ha den på julbordet, men jag kommer nog köpa ett gäng och kunna ha till när jag börjar grilla till våren. Jag tror att jag kommer köpa den här sommar. Och ha inför liksom, nej, men, alltså, i allt julstök. Jo, det är klart. Alltså, allt går ju att dricka jämt. Det är klart det finns anledning. Och den är ju apelsinen ger i alla fall en julkoppling. Ja, verkligen. Det får man ju säga. Nu går vi vidare mot en jul-IPA från Train Station Brewery. Ja. Den här kraftigare, 6,5%. Den här är också glutenfri, står det. Ja, vad kul. Ja, färgmässigt, jag skulle säga att den här tror jag är mörkare. Men färgmässigt så är den ju inte jättelångt ifrån vad vi precis testade. Vänster. Och den luktar. Och nu fick jag skum i näsan. Ananas, torkad ananas. Ja. Mm. Det här är också en ren IPA. Har det ingenting med julölstradition att göra? Lite så här. Om man vill ha en ren IPA, då vill jag liksom ha lite mer än så här. Alltså där blir konkurrensen rätt hård liksom. Lite mer bäska kanske. Den är ganska bäska då. Ja, men då kanske det är en annan typ av bäska. Den här bäskan som vi kände i Fjäderholmarnas också. Lite, lite den varianten. Konkurrensen är hård. Och det är. Jag tycker inte riktigt den står upp mot övriga här. Jag kan tänka mig tanken att de har tänkt liksom inkokt ananas, torkad ananas konfekt. Att det ska vara jul.
kopplingen. Men nej, jag inte heller. Alltså, Train Station Brewery har jättemånga kul grejer, så det är ett bra bryggeri, men jag är inte någon jätte-IPA-fan, ska jag säga. Man får jobba rätt hårt för att jag ska gilla IPA. Ja, men då får vi komma till en sån provning längre fram, helt enkelt. Ja, det kan vi göra, för då kommer men typ den där Session IPA tyckte jag ju var fräsch och god, men jag har svårt för den här, viss typ av IPA-väska har jag lite svårt för. Ja. Mm. Det är det enda förutom, men allt är bättre än smakneutrala öl, naturligtvis. Ja, det, alltså smakneutrala är det ju inte, det smakar inte. Nej, det är det inte. Men vi kör en sista rensning här, och sen så tar vi de två sista öl. Okej, då kör vi den här från Nynäshamns ångbryggeri, va? Ja. Ja, precis. Och det här är ju då en midvinterbrygg, står det. Du sa tidigare att den är kryddad. Det står en mörk kryddad ale med fyllig och värmande avslutning, avnjutes vid 11-13 grader, där vi kan utläsa. 50 centiliters flaska. Och har vi för alkoholhalt på den här rackan? Står inte det? Jo, 6% står det på hjärnet. Den har både korn, havre och vetemalt. Är det så? Och då vet du vad det betyder. Nej, det vet jag faktiskt inte. Om det är vetemalt så kan man behöva hända på sidan. Men nu är det så lite så det klarar sig. Ja, nu är det för sent också. Dessutom. Är det mycket vetemalt så bara exploderar de eller uppifrån. Varför vill man göra det då? Det är att det vetemalt bubblar så mycket ofta. Ja. Så risken är att det bubblar över. Att det bara, allting bara bubblar åt alla håll. Men det här måste vara väldigt lite vetemalt. Bara för att få lite bättre skum. Härlig doft av rökt. Det finns helt klart så här rökta toner. Och kryddor. Och det smakar väldigt mycket som en veteöl, tycker jag. Så om en veteöl satte på sig en Christmas-kostym, en julkostym, så får vi precis det här. Man känner att det vet om allt. Även om det inte dominerar. Men det gör det, en vanlig Weissbier i Tyskland innehåller också ofta bara kanske 40-50% vetemalt och rätt mycket komalt också. Det blir för intensivt annars. Men det här är lite som en... Ja, som om man har tagit en Schenkeler Rauchbier och blandat med en Weissbier. Men utan banantonerna, skulle jag säga. Verkligen. Nej, likadant finns, men inte bananer. Ersätts av den här lätta rökigheten. Mm. Men du, den här rökigheten och i kombination med... Är det där du gillar liksom? Att det är rökigt, det är veteöligt, det är mycket som händer här. Ja, ändå är snyggt balanserat. Ja. Det sitter ju ihop allting, det är inte liksom olika saker som händer, utan det är ändå en... Men jag tycker om det är ganska kraftigt rostat, det är en aning röktoner och det är rätt kraftigt kryddat. Jag skulle krydda den en aning mindre, men jag tycker den är riktigt snygg julöl. Jag tycker till maten den också. Jag skulle säga att det genomgående är det matöl vi talar om mycket idag. Alltså julmatsöl. Och man får, julmatsöl kan man dricka ett par före och efter också, det är inte så strikt. Men det är inte sådana som inte går till maten. Det är det jag menar, alla de här fungerar till ett matbord. Jag hade ju inte druckit den här utan mat, till exempel. Nej. Just för att jag vet inte, det känns som att rökigheten på något sätt blir lite överflödig. Men det är fantastiskt med skinkan, för då blir ju liksom skinkan som en rökt skinka. Och det kan jag tänka mig passa väldigt bra. Och det är väldigt bra med rököl till just charkuterier. Jag älskar de här Bamberg-rökiga ölerna. Ja, jag vet att du gillar just det. Det är väl verkligen din smak när det får bli så här mycket smak i glaset på något sätt. Ja. Men nu har vi en till rököl. Mm. Ja, och den tror jag inte är så liten. Det röker faktiskt. Nej. Det här är ju faktiskt ett av mina favoritbryggerier. Ja, kul. Tillsammans med Brygghus 19 också. Den heter Karlshamn. Just det. Men den, nästan allt från Stigberget som jag har testat håller väldigt hög klass. De är jätteduktiga och har ju vuxit enormt också. Det har blivit ett jättestort bryggeri på väldigt kort tid. En del av Göteborgska med Omnades Ölunder. Och... kör ju mycket IPOR i vanliga fall. Alltså de gör olika saker, men IPOR är ändå det de har liksom blivit riktigt stora för. Vinterbloss Rauschbier på 5%. Just det. Rauschbier. Eller var det Rausch? Det blev rusöl, men det kan det väl få vara. Ja. Skål. Rököl. Det här, alltså... Det doftar rött. Ja. Det doftar som en korv liksom. Mm. Vet du det? Eller man går in i någon sån här färbostuga där det rykt in lite grann. Och... Ja. Ja, det doftar gott. Ja, det är en väldigt speciell ölstil, det är det ju. Mm-hmm. Tycker jag. Den är inte överdrivet rökig ändå, skulle jag säga. Den har mycket bäska som balanserar det. Förvånansvärt lätt kropp. Mm. Alltså det här är en öl som man ska kunna orka dricka ändå. Genom hela julbordet. Man ska kunna dricka 4-5 stycken av de här. Jag tror därför har vi inte gjort den tjockare och tyngre. Utan den ändå
En ganska lätt kropp, men, ja, men mjuk, schysst rökighet och bra, bra rost. Det är en av mina riktiga favoriter ikväll, måste jag säga. Ja, alltså jag kan på ett sätt hålla med där. Även om det inte är den ölen jag hade suttit och druckit flest av, eller liksom som jag hade varit mitt första var, men på något sätt så tycker jag liksom att den fyller en bra funktion i en bra brandkasse på något sätt. Och ingen blir nog besviken på liksom hur välstämd den är, även om jag kan tänka mig att vissa skulle kanske bli lite sådär obekväma med rökigheten. Men alltså, mitt absoluta tips då är ju att, att man slänger ner en burk i brandkassen och testar och utmanar det som annars kanske är mer klassisk julöl. Kulturhistoriskt är det väldigt korrekt. Alltså, ja, det var nog ungefär så här det smakade för några hundra år sedan. Ja, men, kan man tänka sig. Fast inte så bra, för man kunde, hade ju inte den kontrollen. Men det var ändå de smakerna man försökte uppnå. Men det här är ju också en ren matöl. Den här ska man dricka till julbordet. Mm. Det är inte det du har när du sitter bredvid granen och leker med dina presenter och stoppar liksom ischoklad i munnen. Nej, sannoliken inte, det tror jag inte. Och det skulle jag säga, genomgående idag skulle jag sammanfatta det som jättehög kvalitet. Det har verkligen hänt så mycket med svensk bryggerinäring. När du kanske hänt mycket med dig, att du var väldigt duktig på att välja ut dem också. Ja, kanske. Men det här tycker jag tycker genomgående har mycket hög kvalitet. Jag tycker allting, ingen av de här skulle jag säga vore omöjlig på mitt julmord. Det kanske var ett par av iporna jag skulle spara till andra tillfällen. Men de andra skulle jag absolut kunna ha till mitt julbord och äta till min julmat. Dricka till min julmat. Men genomgående också att ingen egentligen sticker ut som en ren sitta och smutta till godis. Utan det är ändå mer mat, julmatöl. Ja, nej, men jag kan hålla med. Jag hade hoppats att jag skulle ha hittat lite mera sen mångfald här kanske. För här blev det väldigt liksom eget på något sätt. Men väldigt hög kvalitet också. Det är liksom ingenting som är en stark besvikelse. Utan det är egentligen, det är detaljer som avgör vad som är bättre än något annat på något sätt. Det är kul att prova att göra så här när det är så pass bra. Okay. Med tanke på vårt stora gensvar för de här under 10 kronors provningen. Ja. Kommer du ihåg vilken som är billigast och dyrast av dem? Nej, jag gör faktiskt det. Jag stod och tänkte på förut om man skulle lyfta in prisläget också. Jag har inte kvittot med och jag kommer inte ihåg i huvudet. Så istället för att förvirra så mycket så lägger jag länkar och liksom, ja, med namn och pris då under avsnittet här i kommentarerna eller i beskrivningen. Och med det sagt så skulle jag väldigt gärna då vilja påminna om en radda tips på julöl som borde testas. För som sagt, jag ska köra ett litet race på Instagram där nu, där jag ska försöka testa så mycket som det bara går, även från beställningssortimentet. Så du får vara snabb och kommentera om du tycker att du kanske tycker att jag har att det finns en hel del jag borde testa. Det är som vanligt jättekul, Edvard, att prova öl med dig, det tycker jag. Det är underbart att ha det här. Ja, kul. Det var tre intressanta ölprovningar. Härligt att hänga med köksö så här och härligt att hänga med er i sedvanlig ordning. Det hoppas vi ju såklart att vi gör igen snart. Så på återseende. Skål!